Nu är klockan 9 på kvällen och det fuktar lite ute här. Vi ska äta middag och ni ser ju själv. När det regnar i Åsjö så regnar det. Regnar. Ni hör inte vad vi säger, vi får skrika det varandra. När det regnar i Åsjö så regnar det verkligen.